Fest på slottet, här stjäl Mette-Marit showen. Det har varit stor kunglig galamiddag, och Mette-Marits 100 000 kronors klänning blev kvällens snackis. Se bilderna här. Den kungliga festsäsongen har rivstartat, med två galamiddagar på bara en vecka. Och den här gången var det norska kungafamiljen som hade bjudit in. Finlands president är ju i Oslo på statsbesök och det firas alltid med ett jättekalas. Så nu fick vi se kronprinsessan Mette-Marit göra entré på kungliga slottet i Oslo, klädd i Valentino. Vilket gjorde henne svårslagen. Ingen annan kunde riktigt mäta sig med denna flaviga, 12 år gamla, åt gott hur blåsa i blommig sidenchiffong. Enligt ryktet ska den ha kostat över 100 000 kronor när den var ny. Så drottning Sonja tog revansch med smyckena. Hon gick all in med kvällens dyrbaraste juveler, det intensivt gröna smaragddiademet, som faktiskt var svenskt en gång i tiden. Men som försvann iväg till Norge för gott år 1929, när vår prinsessa Märta gifte sig med Norges kronprins Olav. Den här sortens kungligt klänningsfluff är dock inget för Finlands sparsmakade first lady. Nej, Susanne Innestubb gick på sin vanliga sofistikerade linje och valde detta aftonfodral från finska designern Klaus Haapaniemi. Det var dukat i paradmatsalen och kung Harald och drottning Sonja bjöd på en fyra rätter som fick det att vattnas i munnen. Först en carpaccio på wagyu, serverad med pistagenötter och dragonmajonnäs, innan det var det dags för forelling med sikrom och ramslök. Detta följdes sedan av lammsadeln med grillad purjolök och rödbetor. Och som final, vilda björnbär med saltad karamell, serverade med rosmaringlass. Fest hos norska kungafamiljen. Sonja Harald hade 193 namn på inbjudningslistan och gästerna var en norsk-finsk blandning av ministrar, kulturprofiler och näringslivsfolk. Finska medier skickade även Arja Saijonmaa i vimlet, klädd i vackert blått. De norska fotograferna verkar dock ha missat henne helt.